Kattar nummer 58, Big Cupid, som är för 2010, efter Vilsan Gloria, undan B. Caressa. Uppfödare och ägare är Kiki Linnell i Portugal. Det är 75% Welsh. Han är utav en god typ. Välutvecklad, han har ett vackert huvud, en lång hals, något lågt ansatt. Markerad manke, bra fors. Han är grassiv och inte helt korrekt. Han har platta hovar, han är lite fattig i sitt underarm och skank. Skrinken idag, den är kort och spänd, traven är god. Han har fått poängen 9, 8, 6, 7, 8 och det blir 39 poäng. Tack ska du ha. Det känns skönare om alla hästar var framför mig.